Hej allihopa, nu tog jag tillbaka med en ny video. Idag blir det så här pratstund med mig, hotdogge. Yes, det blir en liten pratstund i den här videon. Jag ska bara säga, nu har jag har fortfarande påstått, så det är nice. Det är fredag den 10 april för min del, men jag tror det är söndag för er del när den här är uppe. Ja, för jag har spelat in videos många nu. Jag har spelat in många gånger nu i förväg. Ja, men ibland har jag filmat video på en dag och sen laddat upp. Det här blir en liten pratstund med mig, hotdogge. Jag tror jag redan sagt det. Jag vet inte. Men jag har precis gjort Disgusting Picture Challenge och jag lyckades. Ja, här datorn. Om ni hörde. Yes. Ja, liten pratstund med mig, hotdogge. Yes, eller dogge, ja. Med D-O-G-E. Ja, dogge. Egentligen tar man dogge 2G. Ja, för mig tar man det på engelska så blir det 1G. Yes. Ja, en liten pratstund. Och nu är det bara de sista veckorna kvar i skolan. Efter det här lovet så är det bara de sista veckorna kvar i skolan. Sen tar vi sommarlov. Och nu för mig den här delen så är det 62 dagar kvar till min skolavslutning. Så när skolan börjar så ska jag tänka att lördag, söndag, måndag, tisdag. Då är det 58 dagar kvar till sommarlov. Fantastiskt. Ja. Men det tråkiga blir, bilden tar slut. Då är det tråkiga. Ja, annars kommer det bli rätt skönt att ta sommarlov. Ja, yes. Och sommaren förra året så har jag något speciellt att berätta. Då gjorde jag massa saker. Jag var i Husby, jag var i Halmstad, jag var på Ullared och Spanien. Så det var roliga saker det. Och så en sak till. Det var varmt vissa dagar, väldigt varmt. Och en annan sista sak är, det var då jag gjorde en try-not senast 7 juli. Så till nu till sommar, om det, jag inte gjort senast 7 juli, så är det ett år sedan jag har lagt upp en sån. Men nu när bilden håller på att ta slut, sen nu när sommarlovet närmar sig, så kommer jag säkert göra bara för det, för det är inte likadan känsla. För bilden har varit en bra känsla. Ja. Yes. Allt det pratas nu på postlovet. Yes. Ja, men nu börjar den lida mot sitt slut och jag ska berätta det i en annan video. Yes! Och nu är det ju april månad och det har kommit ungefär halvvägs i april nästan. Går så fort tiden, alltså jag förstår inte. Nej! Ja, men då får jag tacka för att ni har tittat på den här videon. Gilla, kommentera, prenumerera, se på ringklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Hej då!